tycker att poängen det är ju en av två som har verkligen kunnat utmana Michaela Schiffer i sin mobbning. Hon åker på lite liknande sätt. Hon skapar mycket vinklar och gör mycket innan köpen. Däremot så är hon ju inte lika stabil. Man ser som Michaela Schiffer kommer aldrig ur balans. Det kan hon inte göra. Samtidigt kan hon producera lika mycket fart som Michaela i vissa köpen. Så hon är en helt utmanare. Finns det något som du imponerades av extra mycket när du såg hennes förslag? Ja, men det är mest är det egentligen inställningen. Alltså hur hon bara går ut och kör och är helt respektlös. Och det känns som att hon mer försöker njuta av att vara här på hemmaplan i Sankt Moritz och ta till sig de fördelarna som det ger. Och ser det som fördelar också? Ja.